When all the tears are rolling down your face, and it feels like yours is the only heart to break. When you come back home and all the lights are out, and you're getting used to no one else being around. Oh, no one else to blame. When you still can feel the rhythm of your heart, and you feel your spirit fading in the dark. Oh, I'll be there when you need a little love. I got a little love to share. Yeah, I'm gonna come through. Sebastian och Astrid S, I'll be there. Astrid, Sebastian. Det här är vad det som du efter handlar om, alltså. Jag förstår det, Sebastian, du kommer sadla om inte du redan har gjort det här, alltså. Du är helt galen, Astrid. Men vi pratar inte om dig. Det här var precis ett samspelt spel hela tiden. Ni satt med stämmorna, ni hade kontakt med varandra och... I den här musikgenren som du sjunger nu, Sebastian, så är du en kung. Så att du har helt rätt. Så all the love I can give. All the love I can give. Ja, Sebastian, alltså det här var så fantastiskt fint. Och era stämmor tillsammans, magiskt. Och hur du tar in din partner, Astrid, precis som jag säger. Men det som är också, jag är så peppad. Av texten, hur det här framförs. Jag känner, ja, I will be there for you. Det är liksom, vi ska kämpa på, vi ska finnas tillsammans. Sverige, Norge, hela världen. Halleluja moment, liksom. Yes. Jag är inne på yes. Det, jag blev på den sådär. Ja, nu tar vi dem. Nu tar vi dem, Kishni. Halleluja. Jag var lite orolig först för just med sångfrekvenserna, att de skulle lira där mer. Men ni sköter det så bra, för ni har... Du har hittat din match i sångglädje nu, Sebastian. Sångglädje på Astrid också. Så det, jag håller med. Det är bara sprudar, det är kontakt och det är levande och liksom musikglädje. Det här är ju härligt, alltså. Ja, väldigt härligt. Ja, jag behöver ju inte lära dig det, men jag kan säga att det här är inte den vanligaste reaktionen vi får från de här fyra. Så snille domare. Ja, herregud, jag har varit så rädd idag för domaren, men dock är ju så snille. Det hon säger här, att ni är vad ni är och ni duger, det är det Astrid säger, så att det är som det. Hörrni, stort grattis får man väl ändå säga. Hur känns det för er? Vad säger du, Sebastian? Jag tycker det här är skitkul. Ja, det är klart du tycker. Men har det varit den, för man kan ju tänka sig att ni båda är, nu har vi lärt känna lite varandra under den här resan i alla fall. Ni båda är människor som har ganska starka viljor ändå. Hur var samarbetet då? Det har varit otroligt lärorikt. Ja, bra. För Sebastian är väldigt perfektionist. Ja, jo tack. Och det är egentligen inte. Jag är liksom, ja, men det är kul att synge och tjohej. Men du är liksom, nej, vi ska ha detaljerna, vi ska vara bra, vi ska vara bäst, det ska vara perfekt. Och det har varit väldigt bra för mig. Att bli en perfektionist. Ja, verkligen. För mig.
Perfect match, perfect combo. Så får vi se hur vi gör med switchen sen. Lycka till då. Ha det bra.